In prehistoric times, human settlements often appeared at crossroads of communication and trade. And in those days, waterways were the most important highways. The vast fertile plains of the northern valley region of Lake Mälaren and the Fyris River were once the heartland of the Svea people. The village of Uppsala, 5 kilometers north of today's Uppsala, was the center of the Svea kingdom and also the most important religious center for the pagan cult of Odin, Thor and Frey. In those days, the river's water level was much higher and much of present-day Uppsala was a small bay surrounded by fertile banks, frequently flooded by the river. Landhöjningen är en väldigt påtaglig företeelse i Sverige och framförallt i Uppland faktiskt. Så att framförallt i gammal tid så gick den här förhöjningen ganska fort. Och i ett platt landskap när mycket land höjer sig ur ett vattendrag, det som vi idag kallar för Fyrisån, men som då var mycket, mycket större, så vinner man hela tiden nya marker. Det i sin tur gjorde då att jordbruket avkastade mycket mera än vad folket där ute i byn Uppsala kunde äta upp. Så man fick byta det mot andra varor. Till exempel åka upp i Bergslagen där det var fattigt. Eller ta sig på vattnet åt öster, ut i Östersjön. In the early 12th century Christianity was introduced in the Svea kingdom and the pagan temple of Uppsala was torn down and replaced by a Christian church that became the seat of the archbishop. When this church was destroyed by a fire, it was decided that it should be rebuilt 5 kilometers downstream at Aros, which was a thriving trading settlement. Thus, in the late 13th century, the church was moved from what became Old Uppsala and Aros was renamed Uppsala. An important force behind the growth of Aros and the formation of the town of Uppsala in the early Middle Ages was the rise in agricultural productivity, which yielded a surplus of food and goods to support new non-farming strata of the population. A new political feudal system of power was gradually introduced. Peasants were obliged to pay taxes and other revenues to the church and the aristocracy. The geographical center for collecting these revenues was the cities, which thus grew in importance. Uppsala is first mentioned as civitas, meaning city, in a letter dated 1296. In those days, it was one of the most important towns in Scandinavia and visitors came from near and far. What did this small medieval town look like? Om man börjar med stadsplanen, som säkert inte var någon direkt medveten planering, utan en typisk medeltida stadsplan, så var den mycket olika på den östra och den västra sidan av ån. På den östra sidan löpte det längs med ån en huvudgata. Och från den gick det upp mycket krokiga gränder som bildade väldigt långsmala och oregelbundna kvarter. På andra sidan ån så är det stadsplanen bestående kan man säga av kvarter som är antingen rektanglar eller kvadrater i olika storlekar. Och där är då infartsvägarna ifrån väster som har, menar man, påverkat den sidan av ån. Kyrkan etablerar sig på den västra sidan, på det som vi kallar för Domberget sedan. Och kyrkan har mycket pengar, bygger fina stenhus. Vilket inte borgerskapet gör i stan, för att husen är, det allra mesta består alltså av knuttimrade stugor. Så att det är som en stor by kan man säga i Uppsala. Mycket på grund av att i staden förr i tiden så är ju man ju alltså har självhushåll. Så att i det normala hushållet finns minst en ko och en gris. Och har man lite bättre så har man ju hästar och får och getter, alla möjliga djur. Och grisarna i sin tur, de går fritt omkring på gatorna. Så det är mycket lantligt karaktär.
During the Middle Ages, the church and the monasteries were not only engaged in religious affairs, but were also centers of schooling and intellectual endeavor. However, to get a higher level of education, Swedish students had to travel to Paris, Prague, or Bologna. Finally, in 1477, the Pope gave permission for a university in Sweden, and the choice of location fell on Uppsala. In the beginning, the university was under the influence of the Catholic Church, and education was limited to theology, philosophy, and law. In the late 16th century, the population of Uppsala was approximately 2,000, and the town was surrounded by many small farms and villages. With the emergence of an absolutist state in the 17th century, efforts were made to give the old medieval town a more modern city structure. Man bestämmer då på en riksdag 1642 att Uppsala ska byggas om helt och hållet. Och 1643 så kommer hit en ingenjör, en lantmätare och ett riksråd från Stockholm och talar om för magistraten här att nu ska stan byggas om. Och de gör då en karta av hur det dåvarande gatunätet och på det lägger de det nya gatunätet för Uppsala stad. Och det blir då ett helt geometriskt gatunät, en modern stadsplan. Och i mitten av denna stadsplan på den östra sidan lägger man då ett torg, det som vi idag kallar för Stora torget. På den här tiden fanns ju ingen kommunal självständighet, så att man fick ju foga sig i beslut från riksdagen och från kungen eller från regenten. Så att det var ju bara att foga sig, men det var ju naturligtvis en hel del knorrande över det här och protester. Men det hade man ju ingenting för, utan Uppsalaborna bara ålades att märka ner sina timmerhus, montera ner dem och sen så fick man då staka ut nya tomter. Och folk här fick hjälpa till att bygga gatorna och broarna. The few remaining medieval sections of the city were destroyed in the Great Fire of 1702, which laid the entire city east of the river in ruins. Reconstruction of the city took generations of work and hardship. Ordinary citizens, however, had very little influence over the future of the city. De styrelseorgan som vi hade i stan, det var ju då magistraten, som var ett väldigt gammalt organ från 1600-talet, som hade där valda rådmän, borgare i stan, och hade vissa särrättigheter, en domsrätt och dessutom vissa administrativa uppgifter. Men mycket styrda utav landshövdingen. Statsmakten hade en stor inverkan på stadsstyrelsen. Rådmännen valdes utav allmänna rådstugan och där kunde alla borgare i stan vara med och fatta beslut om stans angelägenheter. Men stans övriga invånare hade ingen som helst påverkan på besluten i allmän rådstuga eller i magistraten.